Maja, om jag får en vitlök av dig, då kan du få den här paprikan. Man vill ha en klyfta. Ja, du kan få den. Men jag vill ha den där då. Jag får den. Ja. Jag får den. Tackar. Hej och välkomna tillbaka till Måltidskampen. Idag står vi här med Maja Dahlqvist och Ebba Andersson. Och ni är vana att tävla i längdspåret. Idag ska vi tävla i mat och ni ska få laga era paradrätter. Och vilka är vi? Det här är Caroline, hon är dietist och jag heter Tove och jag är kock. Och vi är dagens domare. Och vi bedömer på smak och näringsinnehåll. Ska vi sätta igång? Har ni valt nu rätter som ni känner er trygga med, som ni har lagat många gånger, eller kör ni liksom något nytt? Nej, jag brukar laga det, men kanske så här, mer när det ska gå lite snabbt och så efter träning. Berätta, vad är det du ska göra? Nu ska jag göra en räkpasta, kan man säga, med färskpasta och räkor och så det brukar gå ganska snabbt. Berätta, vad gör du nu? Nu håller jag på och lägger min tonfisk i en liten marinad som jag har gjort med sojas och sesamolja. Maja, om jag får en vitlök av dig, då kan du få den här paprikan. Man vill ha. En klyfta. Ja, du kan få den. Men jag vill ha den där då. Jag får den? Ja. Jag behöver inte mer. Tackar, tackar. Varsågod. Och Ebba, du hackar grönsaker, skär grönsaker för fullt. Ja, precis. Ja. Så nu är det en broccoli här som jag har huggit av, tänkte jag säga. Använder du stammen också? Normalt sett brukar jag ta hela broccolin, men jag tänker idag så ska jag kanske inte göra en jättestor kok här. Just det. Så jag tänker då så sparar jag det så att jag kan använda det till ett senare tillfälle, tänker jag. Smart. Men och broccolin är ju säsong nu. Jag tänker, går det lika bra med fryst broccoli? Ja, men jag tänker ta det man har. Det funkar med bambuskott på burk eller tomater eller vad som. Ja, men jag tänker egentligen vad som helst. Ja. Att det är typ fantasin som får sätta gränserna. Ja. Och du kör pasta. Yes. Färsk pasta idag. Brukar du använda det ofta? Ja, men ganska ofta. Just också för att det går lite snabbare och är lite godare tycker jag. Ja. Och du ska göra på glasnudlar. Ja, men jag tycker att det är en bra variant av nudlar. Ja. Den är som väldigt energirik och så tycker jag att den gör sig väldigt bra till det mesta. Ja. Bra, mycket kolhydrater. Ja. Ja, nu är jag klar. Ebba, jag är klar. Som vanligt är jag steget efter. Wow, här står vi med era paradrätter. Vi är så sugna på att smaka. Börjar med Maja. Helt fantastiskt. Och du har inte ens smakat på det själv. Nej. Det var jättegott. Perfekt balans i syra och sälta. Det var riktigt bra jobbat. Maja. Vilken känsla. Ja, verkligen proffsigt. Imponerande. Bra jobbat. Nu blir det spännande då. Ja. Ni skulle kunna pressa på ytterst lite lime. Men inte för mycket, det var lite grann så för att få sig. Men det är lite lime och dressing också. Ja, exakt. Så det där blir jättebra. Jättegott. Verkligen. Sesamolja har du i, eller hur? Ja. Och ingefära, man känner jättemycket smaker. Det var fantastiskt gott. Oj, vad gott. Gud, det här blir supersvårt. Alltså, jag kände att båda var jättegoda. Ni har gjort ett jättebra jobb. Nej, jag kan inte bestämma mig. Egentligen skulle jag vilja säga att det är oavgjort. Ja. Men då blir det ju så att vi måste ju hitta en vinnare. Mm. Och då var ju du klar lite före. Attans. Så då vann jag, eller? Grattis, Maja. Tackar. Ja, tack. Bra kämpat, Emma. Tack. Ja, men ändå, det känns ändå okej i och med att det inte var liksom själva rätten jag förlorade på, utan det var snarare tiden. Att jag hade lite fler moment, kanske. Ja. Andra plats också bra. Ja, exakt. Om man inte vill vinna då. Tack för att du har tittat. Tack snälla.